Drop me. Prego. Rullar. Rullar. Sen 13.00, tagning 13.00. Berätta varför vi är här! Jag vet inte! Berätta! Snart kände jag lätt, eller? Jag visste att du skulle jag! Nästan, det är så nära. På med inspirationsmusiken. Det är den renaste, mest perfekta och kliniska film som gjorts. Vem är det? Det är Viktor Fredriksson! Titta! Ja, men sätt dig då! Vi bara jobbar hårt och tror på er själva. Ska ni lyckas med vad som helst. Var är du, Jonathan? Det kommer bli bra. Förstå. Allt vi arbetat för är borta.